Vilket har varit värst? Är det getingarna eller tafsarna? Det här kan jag rätt svar på. Okay. Det är oerhört. Jag gjorde ett experiment i somras. Jag smorde in med honung och la mig utanför Sweden Rock Festival i Sölvesborg. Kom det fram några tafsare? Ja. Nej, det gjorde inte. Kom det fram getingar? Så in i helvete. Ja. Och vad drog jag för slutsats av det här? Jo, jag är för fan allergisk. Ja. Alltså det blir stora röda utslag på den här honungsindränkta kroppen. Va? Det var helt gul med röda prickar. Sist jag hörde innan de slängde in med ambulansen. Det var 6-åringen stod och grinade. Stod så här. Mamma! Pikachu är död! Tragiskt! Tragiskt! Ja.